Ja, god morgon i stugorna, boxarna. Förmiddag. Ja, okej, det är förmiddag. Ja. Vad har du gjort idag? Jag har varit ute och gått. Ja. Släppt ut hönsen. Just det, har inte jag. Vi fick inte in dem. De är ute nu. Det är bra uppvärmning att jaga höns. Tänk om räven kommer. Ja, tänk om Mikkel. Jag ska så till Zorro att ja. Han får passa hönsen. Kan ni dressera upp den katten så att det blir som en vallningskatt för höns? Har ni svårt, gjort det någon alltså, svårt. Ja. Jag har kört valla in och lite nu, de bara... Ja. De har inget skit av mig. Ja, varmt välkomna till Götastudion för 18.4 då. Mm. Och jag och Fredda var ju inte med riktigt. Nej, den här alls, lördagen. Så vi har ju ingen aning om hur det var nere på golvet. Vad så tyckte du om det då? Ja, men jag tyckte workout var helt idiotisk. Såklart. Nej, den var ju supertuff. Men det var inte som... Vilken var det nu? Kom du Geta? Den hade marklyft och stegrande marklyft med boxhopp. Ja, det var just det. Jävla bajsmacka. Och man fick... Man ändrade standarden sen. Vi kommer göra step up så blir det så mycket bättre. Ja, men folk, där var ja, folk... Ja, det var ännu tyngre att dra. Ja. Det började typ 80 ut i 140. Men jag intervjuar lite personal på plats. Mm. Så att vi klipper till dem. Boom! Välkommen till Göta Studio för 18.4. Innan liksom. Ja, jag var ju inte med på lördagen, men hur var stämningen? Hur funkar det? Stämningen var bra. Ja, men det var fantastiskt. Ja, det var bra stämning. Det var väldigt fint var det. Det var ju lite ostbågeryggar här och där, men... den blev ju ändrad så fort man gjorde handstand pushups på vissa. Men ja. Stämningen lite... mildare. Men det var ju några PB:n i hästen pushups. Det var det. Ja, det var kul. Ja. Och så mycket björngång. Mm. Mm. Ja. Många körde skalat istället för RX. Ja. Ja. Speed. Lärde och den var ju nog så jobbig, jag fattar så. Det var ju många som sa när de satt i händerna på björngången. Oj, vad fan hände här? Ja. Aldrig varit med om innan. Det var sjönk ihop liksom. Ja. Nej, man ser björngång. Det är väl tur att vi har gjort så mycket björngång på uppvärmningen då. Tycker jag. Ja. Micke, hur gick det för dig? Ja, jag får vara nöjd. Mm. Jag har varit sjuk de andra tre, så jag är nöjd. Super, super. Ja. Du sa 143 där var... Ja, det blev lite tyngre än vad jag hade räknat med. Alltså. Det är 45 ganska tunga innan, Leon. Ja, precis. Nej, men jag trodde, jag ville komma lite längre, men tyvärr. Ja. Det var för snäv tanken. Ja, super. Mm. Ja, Alice, du ska ju testa idag. Mm. Mm. Målet är att komma till de tunga, och det vore ju kul att gå lite på händer, men... Det gäller att den här hands and push-ups-standarden är med mig. Det kommer. Har vi någon mer här? The Force. Hur långt ska du komma idag? Här har vi linjen. Ja, vi vet inte riktigt vem det där är. Men vi går tillbaka här. Som The Sting i... Nej, men fick vi några sköna lagbilder då? Då hade de gjort sitt uppdrag. Det var fan en avancerad grej där. De övade nog ett par fem gånger, tror jag. Omtagning. Vilka då? Får se. Det blir bonus alla. Det var avancerat. Mycket, mycket bra. Mycket bonus. Nej, jag väntar på ställningen då, så får jag tacka för en bra rapport. Välkommen tillbaka! Jajamän! Så där hörde vi lite röster hur det var på golvet den här lördagen. Mm. Det var ju en episk lördag som vanligt. Ja, det var många, många bra prestationer som vanligt på alla lagen. Det här var ju mer en liksom do it or don't, den här workouten. Alltså kunde man hälsa push-ups eller inte? Ja, med den nya standarden också. Ja. Det är några som några gamesatleter som inte gått vidare på den. Jag såg att någon fick en update idag. Han har en väldigt speciell lång underarm tydligen. Ja. Så den underarmen, då är det ju fakt. Då är det kört då liksom. Ja. Men om vi tänker så här då, deltagarpoängen. Mm. Eller vi börjar med topp 3-placeringar nu är vi. Ja, det är spännande. Jag har ingen aning heller. Nej. Kul. Nej, men, vi börjar här med skalad herre. Så att på tredje plats Magnus Andreasson. Mm. Ja, känner du den gubben? Ja, det är väl från de här garagegymsgubbarna. Jajamän, en riktig åkeredskrigare som krigar in sig här på 54 på skalad, skalad klass. Ja, då får man kötta. Och alla de här skalade herrarna köttar ju ordentligt för att komma ner på de här tiderna. Vad marklyft är det? Det är ju 90 marklyft. Oavsett vikt så är det nog 90 marklyft. Ja. På andra plats då, Lars J.D. Sakai, 5.51. Så Lars, du var riktigt sugen på den här workouten när jag pratade med dig. Alltså, var bara full. Han var sjukt osugen. Han blev sugen sen. Ja, bra. Från Epic Beast, han drog 3 poäng till laget. Och på första plats, kämpen Martin Lundegaard. Det var en snabbt. Jajamän, 5.12.
12. Jävlar. Boom. Shit. Marklyft, hand release push-up och björn, inte walk, spring. Ja. Ja. Tror du att folk har övat på den här uppassan? Ja, det var det vi sa. Vi kände bara att vi är som Castro liksom. Mm. Varsågod till alla uppvärmningar. Så att vi, jag tänker så här, mer björngång. Ja. Ja, ja, ja. Ja, Göta, man kan tävla i det. Göta på Karlskalning. 400 meter björngång. Ja. Vi tar, ska vi ta skalad dam också? Mm. Mm. På tredje plats är Therese Svensson från Trusted Hervan. Super. Bra tid på 7.27. Tätt följd av Charlotte Velmets. Stark. Jajamän, alltid stark. 7.05. Kommer och igen. På den här veckan då, så har vi kanonen. Är du säker? Jajamän, jag hoppas det. Lisgard. Jajamän. 6.49. Hon är uppe i toppen hela tiden. Mm-mm. Ja, vi säger det. Det är bra för oss på henne. Verkligen. Mycket, mycket bra. Sen då. Vad händer här? Jo, RX damplaceringar. På tredje plats från Murphys lag, alltså även lagkapten på Murphy. Snyggt. Linnea Fallström. Coolt. Oh yeah, 99. Sen då, superstarka tjejen på andra plats, Paulina Tolin. Riktigt bra. Ja, hela den familjen där är ju grym. Det vet vi inte. Du vet, nej, jag vet bara om den kvinnliga sidan. Du har ingen aning om den manliga sidan. Nej, nej. Hur är farsan? Är han stark? Brorsan skulle ju komma och testa, vet du. Han skulle det? Nej, okej, okej. Okay. Men nej, damerna, hur långt kommer man om man gör över 100 reps då? Du, hur långt kom du? Ja, det är, hon gjorde 14 reps då på, ja, på de tunga marklyften. Mm. Jätte, jättebra. Ja. Men vem vann? Ja! Vem vann? Jo, allas våran. Alice Desprallis. Hon som var i studion här nyss. Jajamän, jajamän. Så hon tryckte ut 111 reps. Men lite... Ja, precis. Du är ingen hästavåk där. Nej, det är precis innan hästavåk. Mm, precis. Mm, mm. Så det var jättebra. Jättebra. Och det är tungt alltså. Det var tungt. Riktigt tungt. Ja. Alltså. Och det märktes ju även på killsidan här. Det var inte många som kom till handgåendet, inte. Jag tror det var 3 i boxen. Mattias, Lukas, Putte. Ja, då var det 4. Filip, Mattias är lite utanför då. Ja, ja, ja. Men vi tar ställningen. Ja. På tredje plats. Johan Bodebäck! Woo, yeah! 107. Riktigt bra. Kul. Så han gjorde superbra. Från Frosterhävan. Gammal räv, ja. På andra plats så är det delat andra plats med Filip Bensjö och Patrik Persson. Ja, jag valde att dela istället för att gå på tiebreak-tid. Men... mest på grund av att någon inte hade skrivit ut tiebreak-tid. Ja, det var tiebreak. Ja, det var tiebreak. Det var tiebreak efter deadliften. Ja. Efter 21:an. Ja, ja, efter varje deadlift. Aha. Men de får dela på andra platsen för de var så jäkla grymma båda två. Och kom till lite angående. Mm. Det är superbra. Och jag vet ju själv hur det kändes. Det var inte super... Vad hände? Nej. Hade jag kommit till handgåendet så tror jag att det rasade ihop ganska rejält. Ingen alltså. Midline kvar. Nej, det var tufft. Men någon som kan gå både på händer och har blivit mycket starkare i sina deadlift här nu då är Young Guns Lukas. Jajamän. Bra, i ronden alltså. 122 poäng. Mm. Bra. Super, super bra. Mm. Så att totalen på det här nu då, om man räknar in deltagarpoängen, vilket var bättre nu. På Murphys lag hade till och med PB i deltagarpoäng. Ja, så de får en bra bonus där. Ja. Ja. Lagspiritpoängen var full. Ändrar du nu? Nej. Du sitter knappar nu. Ja, jag såg det. Ja, för jag kom på det att lagspiritpoängen var ju de här snygga grejerna. Så att de korten där var ju vad utmaningen gick ut på. Så att riktigt, riktigt fina lagbilder på alla lagen. Så att det här ger ju en slutställning. Förra veckan var det ju olidligt spännande. Det var olidligt spännande. Mellan tre lag. Ja.
Det här nu då med lagspiriten här gjorde ju att på tredje plats så ligger nej. Det är väldigt svårt där, det är fyra lag. Det är fyra lag. Så tar vi om det. På fjärde plats så ligger Murphys lag. 294 starka poäng. Ja, jäkligt, jäkligt bra. På, säger man då, på delad andra plats. Om det är det så säger man det. Ja. Det är inte på... Men du har tredje plats menar du? Ja, fast tredje plats nu är delad då av två lag. Lurigt nu. Ja. Säg vilket nästa lag är. Nästa lag, de delar poäng på 299 var. Både Göta Angels och Frosted här vann. Frosted Hervan har dragit upp sig. Jajamän, jajamän. De låg jag sist förra veckan. Ja. Två poäng typ. Ja. Nej, de gjorde bra. Ja, verkligen. Och sen då, den ohotade ledaren här, även från förra veckan, The Epic Beast of Göta. De fick väldigt mycket placeringspoäng. Ja. Jäklar. Ja, de tog 15 placeringspoäng på den här Vodö. Ja, 15 möjliga. Ja. Men sen måste vi faktiskt lyfta fram lite specialgrejer här. Någonting riktigt, riktigt grymt är från Frasterhärvan. Mm. Så har vi Julie. Hon tävlar ju i plus 55. Mm. Och hon ligger etta i Sverige. Så jävla coolt. Ja, detta kan ju gå till regionals kval alltså. De gör ju den online där. Så att vi håller alla tummar på att du får en bra sista vod nu, Julie. Och superbra jobbat. Även från Frosterhärvan här så drog Pernilla Gustafsson in PB i Hänstenporsan. Kul! Jajamän. Med Kim, svår standard också. Jajamän. Kim har aldrig gjort så många push-ups heller. Nej. Vanliga push-ups. Ja, så är PB på den också. Och deadlift-kanonen Sofia Vransby. Jävlar. 21 deadlift på 29 sekunder. Det är nästan 1 sekunden nu. Bra. Jajamän. Nästan där, ja. Jajamän. Som jag sa förut, Murphys lag, 21 av 28 deltagare. Bonus på det. Riktigt bra. Och från Göta Angels så gjorde Diana också sina 5 stycken PB handstand pushups. Det är fan bra. Så det var superbra. Svårt med den nya standarden. Ja, det var det. Ja. Så att med detta så ser vi fram emot sista lördagen. Det blir väl Trusted for Chesterborg. Episka avslutningen. Ja, det är ju det som vi tror. Patrik hade en jävligt bra chansning på den bilden. Det var en kamera, stod han i tre. Just det. Så var det tydligen Canon 7 heter den. Ja. Så var det tre bilder av honom, så 7.3. En repeat på 17.3. 17.3? Mm. Jag vet inte om det är ens. Mm. Mm. Vi får ta reda på det. Han får en glass om han har rätt där. Okej, av dig. Av mig. Ja, bra. Nej, vi ser fram emot lördag och självklart också festen på kvällen. Där vi korar det vinnande laget med en fantastisk buckla, vandringspokalen. Och lite beerpong och all mat som ni kan ta med er. Eller hur? Här ska ätas. Så, kom redo. Kom hungriga. Lycka till alla. Ja då. Och hur kändes 18.4? Ja, ungefär som den ska göra. Åt helvete. som senaste bordarna. Ryggen höll. Ja, herregud ja. Men jag är van att börja med, eller marka med böjdrygg så... Mm. Konstant böjd. Konstant böjd. Ja, man tappar ju inte i alla fall. Om man är böjd från början. Ja. Så jag träffar ju riktigt bra nedre ländryggen där. Ja. Så att det var ju det satt i några koter i taket, men det var ju bara plocka ner dem sen. Ja. Men RX-standarden på handstand pushupen då? Den var ju superlätt. Ja, såklart. Har man de här, just det, den här genetiken. Heter ju inte den gymnastiska gill för inget. Nej, men precis. Eller hur? Nej. Och så vad äter vi för gott då? Ja, det här är så det. Här har vi kyckling, vi har chili och så lite ris här. Och... Vi måste starta det där. När man blir rörlig i axlarna tydligen, man blir fan inte stark.